en man ska peka mot Komarek. Och det är Komarek som vinner den första tekningen. Stor samlingsskott som inte träffat mål ifrån Västerås försök. Här då. Ja, den träffar mål! Och då sitter den där för 1-0 för hemmalaget. Ja, det är Hayhurst. Jakobsson, kan man hinna upp den här pucken? Det gör han. Och kommer till det där fina läget och gör mål. Ja, pratade om det i intervjun i paus. Om att chanserna skapas och det handlar om att sätta dit dem. Och här gör han ju verkligen så. Carl Jakobsson, 2-0 för Västerås. Kärnik. Den här finns där framför mål. Kärnik. Ja, han får dit den. Från väldigt, väldigt snäv vinkel. Kommer reduceringen i powerplay. Ja, det är skickligt prickskytte där från svår vinkel att hitta en lucka förbi Hanneborg. Här öppnar sig för Nybro igen och då sitter 2-2. Och där Holmner Härjestam som kvitterar. Ja, på kort tid så har Nybro kommit i kapp efter två mål. Gradin sätter, lägger mot målen. Och så nästa skott från Jansson i mål. Jimmy Jansson och Västerås leder igen. Ja, så här gick det till. När han blev serverad, smet in där förbi Williamson, såg ut att vara aningen skymd till Rosdal. Kommer skottet och pucken går i mål. Ja, det är Flod som ökar på. 4-2 i spel 5-3. Komarek. Släpps över till Rosdal. Och då är det 5-2. Ja, de utnyttjar dessa powerplay. 5-3 först. 5-4. Träff. Ja, spelar den vidare och där har vi reduceringen. Ja, det är Semjonov som hittar rätt på passning ifrån Herman Träff. Det behövs inte många powerplay-sekunder där. Ja, räddas för stunden kvar i offensiv zon. Hamnar sen hos Rosdal. Lämnar vidare till Lyckåsen. Ja, Lyckåsen får en ny chans och då är det mål. Ja, då är det 6-3. Albert Lyckåsen, ny förvärvet ifrån Bikolskoga. Och så smäller det igen. Ja, nu har de verkligen fått det att lossna. Styrningen ifrån Engstrand. Tryck. Och den kommer loss och där har vi reducering. Och det är Herman Träff som får göra mål i sin första match i Nybro-tröjan. När han håller sig framme på den där returen. Ja, han spelade fram Semjonov tidigare. Undan med den här pucken ifrån Bergman, inte riktigt ur zon. Kan hinnas med en sista chans, för det blir ett mål också. Ja, det blir ett åttonde mål. Erik Flod blir tvåmålsskytt. Ja, fjärde powerplaymålet för Västerås. Och vilken islossning det har varit offensivt. Matchen är över. Och Västerås vinner sin första försäsongsmatch på det här sättet med ordentlig offensiv framgång.